Hej Nima, du har ju gjort en video på YouTube om det här med den stora krisen vi ser nu med påtryckningar från islamiska stater mot Sverige. Och det här har ju skett främst efter koranbränningarna började ta fart här i landet. Och du har skrivit titeln "Det finns för många muslimer i Sverige" och så börjar du med att prata om yttrandefrihet. Skulle du vilja berätta lite hur du ser på yttrandefriheten och varför vi har yttrandefrihet som en lag? Alltså jag ser på yttrandefriheten som ett skydd och det är vad det ska vara. Så det är så det ska fungera. Att ifall man har en obekväm åsikt så ska inte en majoritet eller en högljudd minoritet kunna förtrycka en på något sätt och inte låta en säga sin åsikt. Det är så det ska fungera. Och det är det jag försöker förklara i det här klippet också. För det är många som har missförstått och många har börjat prata om: ja, vad är lämpliga åsikter, vad är olämpliga åsikter? Det är inte så yttrandefrihet fungerar, utan det fungerar på det sättet att det är just de olämpliga åsikterna som ska kunna komma fram, för vi lever ju i ett fritt land. Just det, för du pratar ju lite om det här med att om man inte har yttrandefrihet så då kommer det ju alltid vara så att de som känner sig kränkta av någonting kommer försöka stoppa en från att uttrycka sin åsikt. För i de här islamiska länderna så har man inte yttrandefrihet, eller Nej, hur? det har man inte. Och det blir så att de som känner sig kränkta, om de råkar vara stora och starka, så kan de se till att den som uttrycker en viss åsikt som kränker dem, att den åsikten inte kommer fram. Och det är så yttrandefrihet ska fungera. Alltså, det ska fungera precis som det fungerar nu. Alltså, jag är inte en person som stödjer någon koranbränning eller vill att man ska bränna koranen. Men man ska kunna göra det i ett land som har yttrandefrihet. Alltså det är precis så det ska fungera. Även de mest grövsta yttrandena ska kunna komma fram när man har yttrandefrihet. Och när man lyssnar på medierna idag, det känns som att alla olämpliga åsikter och yttranden, det ska inte omfattas av yttrandefriheten. Det stämmer inte, och det var det jag försökte säga. För det sägs inte nog idag att även de obekväma åsikterna, de ska kunna komma fram och de ska omfattas av yttrandefriheten. Just det, och sen så säger du ju också det här med att islamiska stater kommer alltid hata svensk demokrati. De kommer inte själva vilja anamma något liknande sätt i sina länder. Men varför skulle du säga är det omöjligt för de här islamiska länderna att uppskatta svensk demokrati? Jag tror, och det är jättekonstigt att man inte hör det oftare. Alltså, de här länderna som kritiserar Sverige, de är diktaturer. Alltså, det är inga demokratier. De har inte våra friheter. Och det största hotet mot de här diktaturerna är just friheter som yttrandefriheten eller religionsfriheten, eller demokratin överhuvudtaget är ett hot mot de här regimerna. Och det är också något som man inte hör i medierna. Det var därför jag ville lyfta fram det. Det här är diktaturer. Alltså, det största problemet i de här islamiska diktaturerna, det är att deras befolkning, de är rätt fattiga. Alltså, befolkningen är missnöjda med de här diktaturerna. Och om man skulle kunna demonstrera fritt i de här länderna, då, det första de skulle göra, det är att de skulle störta sina egna regimer. Och det hör man inte heller i media, utan man hör att plötsligt så börjar folk demonstrera mot Sverige och protestera över koranbränningar i Sverige. Alltså, det är inte vad folk är missnöjda med i de här länderna. De är missnöjda med sina regimer. Och om folk fick protestera fritt i de här länderna, då skulle de störta sina regimer. Och just det har vi ju sett exempel på, som de här stora omfattande demonstrationerna runt om i Iran för kvinnors rätt att själva välja hur man ska klä sig till exempel. Men eftersom, precis som du säger, i de här länderna så finns det många invånare som inte vill ha de här regimerna. Men samtidigt ser vi ju muslimer som har kommit från muslimska länder till Sverige som försvarar det. För visst är det så, du var ju lite inne på det i din video där också, att det är många muslimer i Sverige som vill ha de här hädelselagarna och så här, även i Precis, Sverige. och det är det konstiga. Så vi har många muslimer i de här länderna som faktiskt demonstrerar mot de här regimerna för sin frihet, för att liksom inte tvingas bära slöja.
och så vidare. Samtidigt har vi muslimer här i Sverige som vill begränsa våra friheter. Och då undrar man, varför har de här muslimerna i Sverige ens flytt från de här länderna? Om de vill ha ett samhälle med begränsade friheter, då finns ju de här diktaturerna. Då behöver man inte komma till Sverige. I Sverige har vi ju vi har ju våra friheter, och det finns inget större intresse bland etniska svenskar att begränsa de här friheterna. Så då undrar man varför de har kommit hit. Och det är en stor besvikelse att de som faktiskt har kommit hit och fått ta del av de här friheterna, de muslimerna kan inte stå upp för de här friheterna nu. För om det blev så, om vi såg helt enkelt muslimer börja protestera för att behålla yttrandefriheten i Sverige, då skulle ju inte de här regimernas protester få sådan stor betydelse. För då kan man inte längre säga att man gör det här för muslimernas skull eller för islams skull. När muslimerna inte säger något, när de inte protesterar, när de inte säger ifrån, då blir det så att vi börjar få en diskussion där politiker pratar om att begränsa yttrandefriheten för muslimernas skull, för att leva upp till muslimernas krav. Och det var det jag sa också i slutet, att vi har för många muslimer i Sverige. Om det blir så att vi ändrar våra lagar, vi anpassar vårt land för att leva upp till muslimers krav, ja, då har vi för många muslimer i Sverige. Och vi måste börja formulera problemet på det sättet. För när man hör opinionsbildare idag så säger de, yttrandefriheten är för bred. Yttrandefriheten är ett problem. Det är inget problem. Yttrandefriheten har aldrig varit ett problem i Sverige. Utan vi har fått in många muslimer i Sverige idag. Och plötsligt har yttrandefriheten blivit ett problem då. Och enligt mig är problemet då att vi har fått in för många muslimer i Sverige. Hur ska vi kunna få bukt med det? Alltså, för nu har vi ju ett stort antal muslimer i Sverige. Och många av dem som befinner sig här, de vill ju helt enkelt att islam ska få ett utökat inflytande här i landet. Vad gäller dels samhälleliga värderingar och normer, men också lagar. Så hur kan politiken försöka få bukt med det här? Vad är lösningen, tror du? Alltså, lösningen är enklare än vad man tror. Vi måste ha politiker som står upp för svenska värderingar. Vi kan inte ha politiker som bedömer att svenska värderingar är ett problem så fort muslimer börjar ifrågasätta dem. Det är vad vi måste göra först och främst. Vi måste ha politiker som försvarar de här värderingarna och inte börjar kalla dem ett problem. Man kan inte börja kalla yttrandefriheten att det är ett problem så fort några tyranniska regimer och extrema muslimer här i Sverige börjar ifrågasätta dem. Och ja, men jag tänker också så här, det här självförtroendet som muslimerna i Sverige har, speciellt de som verkligen lever efter islam och är praktiserande muslimer här och vill ha de här typen av lagen här också. Varifrån kommer självförtroendet? För, och också sett till de här 57 islamiska länderna då som samlas och går ihop om hur ska vi hantera den stora krisen i Sverige. Men samtidigt pågår det ju riktigt förtryck mot en muslimsk grupp i Kina till exempel, med tvångssteriliseringar, och man tvingar de här muslimerna till specifika medicinska ingrepp helt enkelt. Men man har ju inte alls samma typ av organisering mot Kina. Mm. Varför tror du att de här länderna vågar gå på så starkt mot just Sverige? Det kommer på grund av brist på självförtroende bland svenska makthavare och opinionsbildare. Så när de här muslimska länderna ser att Sverige står inte upp för sina egna värderingar, då anser de ju att det här är ett perfekt land för att genomföra någon sorts påverkansoperation. Om påverkansoperationens mål har varit att underminera svensk demokrati, då har de ju lyckats, för att vi inte har haft politiker som står upp för den svenska demokratin. Det här hade inte kunnat hända i USA eller ett annat land som faktiskt är stolta över sin demokrati. Men det händer i Sverige, för vi står inte upp för fundamentala delar av vår demokrati, varav ett av dessa är yttrandefriheten. Och
Jag kan också säga så här att den ena friheten förutsätter den andra. Alltså är det så att vi begränsar yttrandefriheten, så kommer en reaktion mot religionsfriheten då. Så det är inte heller bra för muslimer om vi begränsar yttrandefriheten i Sverige. För det kommer en reaktion. Människor kommer bli rätt förbannade om man begränsar yttrandefriheten för att leva upp till muslimers krav på något sätt. Så jag är faktiskt emot en sådan begränsning, just för att jag tror att samhället kommer bli mer konfliktfyllt om vi begränsar yttrandefriheten och börjar anpassa oss till en religion som faktiskt hör hemma i Mellanöstern. Det har inget i Sverige att göra. Mm. Och hur tror du att framtiden kommer se ut i Sverige nu? Är den svenska kulturen hotad? Ja, absolut. Alltså, om man tittar på demografin i till exempel min valkrets Malmö, så är det ju så att folk med invandrarbakgrund är redan i majoritet. Och då blir den svenska kulturen, om inte hotad, underminerad i alla fall. Och samtidigt så har vi massor av politiker som säger att det finns ingen svensk kultur. Medan vi får in en befolkning som har en helt andra värderingar och en helt annan kultur än den svenska kulturen. Och vi har samtidigt har vi också en misslyckad integrationspolitik och en misslyckad integration som inte fungerar. Så jag skulle säga att den svenska kulturen är absolut hotad. Och att vi måste faktiskt börja stå för våra värderingar om vi ska vända den här trenden och se till att Sverige inte i grunden blir förändrad och blir till ett helt annat land än vad vi vill att det ska vara.